Vart är vi på väg? 10 poäng. Vi reser norrut från Hemtam plats mot 500 år gammal stad och utbuktning på glid. Utbuktning, glid, kul. Okej. Åkte du från Stockholm där eller? På grund. Grisslehamn. Kust, Sala, Söder. 8 poäng. Vår stad ingår i treenighet och har bytt nationalitet 7 gånger. Varenda en avslutar. Alla. Akalla. Varenda en avslutar. Alla. Norskt, svenskt, finskt. Varenda en avslutar. Alla. Då är vi i Norge. Jaha. De har vi bytt en jävla massa gånger. Ja, men det kan ju vara Sverige också som är gränsen. Liksom. 6 poäng. Fjordfestivalen är en höjdpunkt här. Men redan Karl den 12:e tog ett par varv förbi vår stad. Det andra varvet var hans kista. Sa de inte någonting om glatt? Fjord, Halden. Jag ser det, vi ser det. Och så har vi ett drag i dressinen. Ett jäkla drag. Ja, vad tror ni? Vart är vi på väg? Vi säger Halden. Halden. Och är helt tysta. Ja. Ja, men ni ska inte säga mer och vi kommer inte säga mer för nu rullar ledtrådarna vidare. Mm. 4 poäng. Kim Kärnfalk, Louise Karlsson och Martin Dahlin är födda i vår bohuslänska stad. Bohuslänska stad? Bohuslän, vad har vi där då? Strömstad, Lysekil. Nej, där har vi varit. Vad fan, Uddevalla. Ja. Och så är första klass med i matchen också. Ja, det måste väl då vara Uddevalla. Uddevalla tror ni. Jag ska läsa den sista också på 2 poäng, den är vi väldigt nöjda med. Var jobbar Carl Bildt? Svaret som ett litet anagram. Dela Udeva. Dela Udeva. Uddevalla, alldeles rätt i första klass.